Kära bröder och systrar, nu närmar sig kyrkårets mest intensiva tid. Palmsöndagen som inleder den stilla veckan när vi får gå i Jesu fotspår och hjälpa honom att bära sitt kors. Men vi är på väg fram mot påsken. Det måste vi alltid komma ihåg. Att det är Kristi fulla seger som är vårt mål. Att vi ska få del av hans eviga liv och kärlek för alltid. Men ännu så länge är vi kvar här på jorden. Och då kommer vi alltid att konfronteras med lidandet. Och då är det viktigt att komma ihåg att Jesus alltid är med oss där när livet är tungt och svårt. Och palmsöndagen ger ju också en glimt av hopp när människorna hyllar Jesus. I år blir det nog svårt att ha en palmprocession. Men vi kan ändå i anden förena oss med alla de som hyllade Jesus när han kom in i Jerusalem. Och hur gör vi det bäst? Jo, genom att i bön och eftertanke bli stilla inför honom. Och samtidigt dela med oss av hans nåd och kärlek till människor som just nu behöver vår kärlek, hans kärlek. Så låt oss ta denna palmsöndag som en ny början på vårt kristna liv. Så det är min önskan till er, kära bröder och systrar. Och välsigne er Gud allsmäktig, Fadern, Sonen och den helige Ande.